Jag och Victor ska köra en challenge som heter med andra ord. Ja. Och vi kommer ta en lapp och så står ett ord på lappen, så ska man förklara det, så kan andra gissa vad det står. Precis. Du vet när det rinner ner för en stort. Regnar. Nej, och det är massa sånt där som du sa precis. Vatten. Fast det rinner rent dränker. Ner. Ja, och vad heter det där man kan få vatten, el? Nej, man kan få el. Nej, man kan få el genom vatten. Nej, fan. Oh, jag älskar det. Jag har en sån på foten. Skog. Nej, min tatuering, Ja, va? Jag vet inte vad du har tatuering. En frukt jag älskar som finns i tropiska länder. Du älskar ananaser? Ja! Han kan vara både snäll och elak i juryn. Tony Irving. Det här är jättesvårt att säga. Alla försöker. Och det har någonting med, typ, om man tänker nationalsången, fast det heter något annat. Nationalen klipper lik eller din. Nationalen klipper lik eller din. Det här kan man flyga upp med. Det är man, inte ett flygplan utan helikopter. Högre upp. Mycket högre upp. Ja, uppe där stjärnan är. Ja! Det var skitbra. Du badar i en... fontän. Nej. Nej, nej. Okej, inte ett hav utan en mindre del. Ja, en sjö. Ja! Det där är två ord. Ja. Okej, så vi sätter ihop det till ett. Okej, ett, första är ett träd. Säg ett träd. Ek. Ja, det är rätt. Oj, den här ger tur och det är även symbolen för... en sten. Tack för att ni har tittat. Tack så jättemycket. Det här är sjukt kul. Ja, vad duktiga vi är. Vi ska börja öva på det här. Så kan vi börja avsluta varandras meningar. Nu kör vi. Nu kör vi.